alla sätter en hand föran och säger kniv samtidigt. Ja. Men du måste göra det lite aggressivt. En cirkel, kom igen nu. Och så, så här. Du får, så, och sätter du en hand på honom. Hej, du försöker dubbelkniva. Ja, men det är klart. Jag har ju två händer. Jag har ju två händer. Vad ska vi göra så här? Så nu är vi på 2, 3. Kniv! Din fusk. Ska vi ta terräng åt det hållet? Ett finger! Höger! Blå tunnorna! Skytte! Bakom bilen! Alltså jag måste gå röra mig till det skyddet i sådana fall. Jag har inget annat val. Jag har fattat. Det är en LED här, jag skulle inte passera den om jag var du. En ute! Håll koll på honom så att han inte gör det jag gjorde nu bara. Käpp! Jag får flytta mig. Så. Det är sjukt. Jag är glad över att jag får inliga pistolen med pistolrush i alla fall. Ja. Den kastar. Den är säkert B-klass alltså. Ingen av oss har kollat det hållet, eller hur? Om du vill gå så täcker jag. Jag täcker dig. Vi behöver klämma tillbaka dem relativt fort. Okej, vi täcker dig. Kör! Klämma dem. Claimed! Fult spel! Jag tror att de är våra. Det är lugnt. Bra, han togs ut. Jag tror att vi borde fortsätta gå igenom skogen. Fult spel. Han är med oss. Hon är med oss. Tapp!
Jag är död. Kul spel. Befria lite. Kul spel. Fulspel. Fulspel! Två träffade bilen! De två är ute. Vill du ta dem så täcker jag. Han är ute! Träpp! Träpp! Fullspel. Det är rena fullspel. Okej, förlåt. Helikoptern. Låtan. Vilket lag är du på? Okej, bra. Förlåt. Helikoptern, helikoptern. Chef! Helikopter, helikopter.